Då hälsar jag er varmt välkomna hit ikväll till Kyrkans hus här i Husum. Vi har ju jazzcafé ikväll. Vanligtvis så bjuder vi in och låter folk vara här, men som vi alla vet så är ju inte det möjligt just nu. Men vi har ju förmånen att kunna sända det här nu ikväll när Jonas Öbergs trio är här. Och vilka är det? Jo, det är ju Jonas Öberg på piano. Det är Tobias Helén på bas, eller hur? Och så har vi Martin Eklöf på trummor. Karin Öberg är ju också här och sjunger. Vi gör ju också så att vi samlar in en kollekt. Vi samlar in pengar till fasteinsamlingen till ACT Svenska kyrkan. Vi har inte skrivit ut något nummer, tror jag, i sändningen eller i en kommentar. Men det kan vi ju göra. Vi skriver ut swishnumret som ni kan swisha om ni vill skänka en gåva till ACT Svenska kyrkan. Vi har ju vår fasteinsamling nu under fastan. Alldeles strax så ska ju Jonas Öberg Trio få sätta igång. Och de kommer att presentera sig själva också. Och så. Men innan vi gör det så samlar vi våra tankar och riktar våra böner till Gud. Och sedan lyssnar vi till klockorna som ringer in denna kväll. Gud, tack för att vi får samlas digitalt så här till ett jazzcafé. Vi ber att alla som följer det här ska få känna din närhet genom sångerna och tonerna och allting. Vi ber att den här stunden ska få bli någonting som vi får ta med oss hela kvällen och resten av veckan och kommande vecka. Tack för att du är med oss oavsett vart vi är, om vi är hemma eller vad vi än gör. Vi ber i Jesu namn. Amen. Då lyssnar vi till klockorna som ringer in denna kväll. Och varmt välkomna igen. Och sedan får Jonas Öberg Trio ta över.
Ja, det var Green Dolphin Street som Jonas Öberg Trio startade med. Karin Öberg heter jag och vi ska fortsätta med en sång som Billie Holiday spelade in 1941 och har blivit en kär melodi för många jazzälskare. Then that's got shall have, then that's not shall lose. So the Bible says, and it still is news. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his soul, that's got his soul. Yes, the strong gets more while the weak ones fade. Empty pockets don't ever make the grave. And Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his soul, that's got his soul. Crust of bread and such, you can help yourself, but don't take too much. 'Cause Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his soul. Thank you.
the friends don't come around no more. Rich relations give crust of bread and such. You can help yourself, but don't take too much, 'cause mama may have and papa may have, but God he blessed the shine that's got his own. That's got his own. That's God is so. God bless the child that's God is so. That's God is so. Till Guds Jerusalem, den vägen är den helga tro på Jesus Krist, Guds egen son. Det finns en väg till Herrens bön, som Jesus själv den strålar skön. Thank you.
finns en väg till himmelen, en väg till Guds Jerusalem. Den börjar här, den börjar nu, var än den går till Gud. Det var psalm 303 i ett arrangemang ur Blå koraler. Vi ska fortsätta med en sång som handlar om Alice i Underlandet. Och den här sången har spelats in av många kända jazzartister, och pianisten Bill Evans var en av dem som gjorde en väldigt vacker inspelning av den här sången. Alice in Wonderland. When clouds go rolling by, they roll away and leave the sky. Where is the land beyond the eye that people cannot see? Where do stars go? Where is the silver crescent moon? Thank you.
bliss in Wonderland. How do you get to Wonderland? Over the hills or under land or just behind the tree? When clouds go rolling by, they roll away and leave the sky. Where is the land beyond the eye that people cannot see? And where do stars go? Where is the silver crescent moon? They must be somewhere in the sunny afternoon. Alice in Wonderland, where is the path to Wonderland? Over the hill or here or there, I really wonder where. Ska ni få lyssna till en melodi som våran basist Tobias Helén har skrivit vid något tillfälle, som heter Monday Blues, och jag tror att den kan handla om en måndag faktiskt. Ja, ni får känna efter, lyssna och se om ni också upplever känslan Monday Blues. Thank you.
Det var Monday Blues av Tobias Helén. Nu ska vi fortsätta med en jazzstandard som Nat King Cole har skrivit. Och den här historien handlar om en vråk och en apa. Väldigt konstig historia, men ganska så finurlig. The buzzard told the monkey for a ride in the air. The monkey thought that everything was on the square. The buzzard tried to throw the monkey off his back. The monkey grabbed his neck and said, "Now listen, Jack. Straighten up and fly right. Straighten up and fly right. Straighten up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. Ain't no use in diving. What's the use in jiving? Straighten up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top." The buzzard told the monkey, "You're choking me. Release your knife, set you free." The monkey took the buzzard and looked him right in the eye and said, "Your story's touching, but it sounds like a lie. Straighten up and fly right. Straighten up and stay right. Straighten up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top." Straighten up and fly right. Straighten up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. Ain't no use in diving. What's the use in jiving? Straighten up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. Papa, don't you blow your top. Straighten up and fly right. Straighten up and stay right. Straighten up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top.
Nu ska vi spela en melodi av Duke Ellington som heter Come Sunday. That he really cares.
Sunday, that's the day. Nu ska vi göra en till psalm. Det är psalm 212 i en till jazzig tappning från Blå koraler. Och efter den psalmen så kommer vi att få höra en liten andakt. No.
Ja, långt bortom rymder vida, längre än solar går, högre än stjärnor tindrar den bedjandes suckar når. Det här är ju en psalm under rubriken eller temat bön. Och tredje versen ringar ju också in precis vad bön handlar om. Ringas det barn som beder, lever oändligt tryggt, mäktar långt mer än hjälten som starkaste fästen byggt. Måtte vi aldrig glömma var vi i världen går, att till Guds eget hjärta den bedjandes suckar når. Bön är ju någonting som vi sysslar mycket med i kyrkan. Det är ju det som så att säga håller oss vid liv och gör att vi finns till. Vi ber ju vid varje gudstjänst, varje söndag. Och det har vi gjort nu också i ett års tid under den här pandemin. Vi har ju fortsatt att be för oss själva som kyrka. För er som sitter där hemma och har följt med gudstjänsterna. Och för världen, både alla kristna och alla andra som finns i den. På söndag, imorgon, så firar vi ju gudstjänst igen. Vi sänder den ju här på Facebook. Och då är vi framme vid, jag ska slå upp texten bara. Då är vi framme vid midfastosöndagen. Episteltexten, alltså texten som är hämtad från ett av Nya Testamentets brev, kommer från andra Korinthierbrevet och dess 9:e kapitel. Så här skriver Paulus där: Gud förmår ge er allt gott i överflöd så att ni alltid har allt vad ni behöver och själva kan ge i överflöd till varje gott ändamål. Det står ju skrivet, han strör ut, han ger åt de fattiga, hans rättfärdighet varar i evighet. Han som ger säd att så och bröd att äta, han ska ge er utsäde och mångdubbla det och låta er rättfärdighet ge god avkastning. När jag läste den här texten första gången så tyckte jag att det handlade om vårat givande. Alltså att Gud vill att vi ska ge, att vi ska lämna över våra materiella tillgångar eller någonting av det för att hjälpa andra. Och det finns ju ett stråk av det. Och det är ju en ganska stor del av vad den här fastan handlar om. Vi i Svenska kyrkan samlar ju in pengar och sänder dem vidare genom ACT, vårt organ för internationellt arbete. Pengarna hjälper folk. Samtidigt så, när man läser texten igen, så märker man att i alla fall det här stycket, de här tre verserna, fokuserar egentligen helt och hållet på vad Gud ger oss. Och det är väldigt viktigt att ta till sig det, att komma ihåg det och att fortsätta fokusera på det. Vi kan ge hur mycket som helst av pengar eller tid eller kärlek eller vad det nu än är. Men det finns ju någon som först, innan vi ger, alltid ger oss. Som alltid finns där för oss. Och som ytterst någonstans ger sitt eget liv för oss också. Det var hela evangeliet och vad hela budskapet som vi förmedlar söndag efter söndag egentligen handlar om. Att Jesus ger sitt liv för världen. Att Jesus ger sitt liv för oss. Och eftersom han gör det i kärlek, så kan också vi våga offra någonting för våra syskon, våra mänskliga syskon som finns över hela världen. Det budskapet är väl egentligen vad som är fastans centrum. Att vi ska förstå att vi alltid är burna, alltid är älskade, alltid är sedda. Att vi ska förstå att våra böner, de når till den Gud som själv blir människa och kommer till oss. Att våra böner aldrig stannar vid soffan där vi sitter och ber eller i kyrksalen där vi sitter och ber.
möten, de når alltid hela vägen till Gud. Som kan verka långt borta, men som alltid är oss så oändligt nära. Och det är ju en typ av nåd. Och denna nåd ska vi sjunga om nu i psalmen Oändlig nåd. Har ni en psalmbok där hemma så kan ni ju plocka upp den och slå upp psalm 231. Annars så får ni lyssna till när Göran spelar och vi sjunger ju här också. Oändlig nåd. Våran stund här alldeles strax till ända, men inte riktigt. Jag ska välkomna fram Trion och Karin igen. Det blir en psalm till, eller hur? Jag sa ju att ni gärna får skänka en gåva till ACT Svenska kyrkan. Och jag sa också att vi skulle skriva in swishnumret i en kommentar. Det kan vi säkert göra nu innan vi slutar. Men jag säger swishnumret också, så har ni det i alla fall. Och annars kan ni leta upp det säkert. Vill ni ge en gåva till ACT så ge den till nummer 123-148-1936. 123-148-1936. Varsågod. Ögon, Herre, med ljud.
aldrig har någon älskat som han, frälst genom honom, lycklig och fri. Till ditt barn.